Jajamän, visst är det så. Fönstret till starten med Ella Fredrik Gustafsson ifrån Adolf Rikemon. Det är fem bilar där som slåss om första platsen. Ja, det blir en riktig kalabrik. Det är en fyra bilar som slåss om första Han hade dragit sig in i den andra bytet på det som vi kan göra. Han har en tredje plats i det här läget. Och det är en massa som är kvitt. Och det är en massa som är kvitt.
Eklund är nere på sjätte platsen. Arason halkar lång tid och då blir det attack på insidan här. Då kommer det till och Brandt säger det där också. Det blir skickningar fram ledningen, det blir skickningar fram ledningen. Johan. Arason får en tredje i målet. Kommer han upp och försöker på insidan. Tre sida av. Och precis i mål.